Ibland vill man ha rena ämnen. Eftersom de flesta ämnen finns i olika blandningar måste man skilja dem åt för att få fram de rena ämnena. Det finns flera olika metoder som man kan använda för att skilja ämnen åt. Sådana metoder kallas för separationsmetoder. Vill man separera fasta ämnen från vätskan i en uppslamning är sedimentering en metod. Sedimentering bygger på att tyngre partiklar i en vätska sjunker till botten Metoden används till exempel i ett reningsverk. Där leder man in vattnet som ska renas i stora bassänger. Sand, grus och annat skräp sjunker till botten och vattnet blir klart. Man säger att sanden sedimenterar när den sjunker till botten och bildar ett sediment. När de tyngre partiklarna sjunker till botten kan vätskan försiktigt hällas över till ett annat kärl. Sedimentet blir då kvar. Detta kallas för dekantering. Vid dekantering kan det vara svårt att få bort all vätska från uppslamningen och små partiklar kan hålla sig svävande i vätskan. Då kan filtrering utföras för en noggrannare separation av ämnena. Men mer om detta om en liten stund. Ett annat sätt att separera ett fast ämne från en vätska eller två vätskor från varandra är att centrifugera. Då använder man en apparat som kallas för en centrifug och som kan snurra väldigt snabbt. Man kan säga att det är en slags snabb sedimentering. När man tvättar kläder brukar man centrifugera tvätten för att snabbt få bort mycket vatten. Då separerar man tvätten som är i fast form från vattnet som är i flytande form. På ett liknande sätt kan man använda centrifuger på laboratorier och i industrier för att få fram olika ämnen. Till exempel när man tillverkar läkemedel. I ett blodprov så separeras blodkropparna från blodvätskan genom centrifugering. Blodkropparna är tyngre än blodvätskan och pressas mot rörets botten. I en mjölkseparator separeras grädden från mjölken. Det som blir kvar av mjölken kan användas som lättmjölk eller mellanmjölk och grädden kan du använda för att till exempel tillverka smör. När vi brygger kaffe använder vi två separationsmetoder samtidigt, extraktion och filtrering. När det varma vattnet passerar det malda kaffet så löser sig färg och smakämnena i vattnet. Det sker en extraktion i en extraktion separeras ämnena från i det här fallet kaffebönorna med hjälp av ett lösningsmedel som i det här fallet är varmt vatten. Färg och smakämnena följer med vattnet genom filtret men de krossade kaffebönorna fastnar och stannar kvar i filtret. Metoden kallas filtrering och bygger på att små partiklar passerar genom filtret medan större fastnar och blir kvar. Filtrering används för att skilja fasta ämnen från en vätska. I ett laboratorium används särskilda filtrerpapper för att separera de fasta partiklarna från vätskan. Om du låter ett glas med saltvatten stå ett tag märker du snart att all vätska har försvunnit. Vattnet har avdunstat och kvar finns en vit rest av salt. Den här metoden kan man använda om man vill bli av med ett lösningsmedel för att få fram det lösta ämnet. Separationsmetoden kallas indunstning och kan användas om partiklarna i en lösning är för små för att fångas i ett filter. Indunstning används vid framställning av havssalt. Då leds havsvatten in i stora bassänger. Vattnet avdunstas sedan med hjälp av solvärmen och kvar på botten finns fast salt. En annan metod att skilja två eller flera ämnen i en lösning är destillering. Destillering bygger på att ämnen har olika kokpunkter. Om man värmer en lösning långsamt kokar det ämne som har lägst kokpunkt först. När ämnet kokar övergår det i gasform. Det kan då fångas upp och ledas ner i en kylare. När gasen kyls ner blir ämnena flytande igen och kan då ledas bort till en annan behållare. På så sätt har man separerat ämnena åt och man får fram en ren vätska. Rent vatten utan några lösta ämnen kallas också för destillerat vatten eftersom det tillverkas genom destillering. I ett oljeraffinaderi framställs bland annat bensin, fotogen och dieselolja genom destillering av råolja. Och Alkohol är en annan produkt som också tillverkas genom destillering. Kromatografi är en hel grupp metoder för att separera ämnen i blandningar. De bygger alla på att en blandning får passera genom ett stillastående material som till exempel ett papper eller ett annat poröst material. Vissa ämnen passerar snabbare, andra långsammare och på så sätt kan de separeras. En av metoderna kallas papperskromatografi. Tänk dig att du tar en svart tuschpenna och gör en punkt i ena änden av en pappersremsa. Sen hänger du remsan över en bägare så att den precis doppar ner i vattnet. När pappret suger upp vattnet följer färgen i punkten med i vattnet. Då bildas det en linje med flera olika färger. När man tillverkade pennan blandar man nämligen flera olika färgämnen för att få rätt färg till pennan. Färgämnena löser sig olika lätt i vatten och fäster olika bra på pappret. De ämnen som löser sig lätt i vatten följer med vattnet en lång bit medan de ämnen som trivs bättre på pappret bara följer med en kort bit. Kromatografi används framförallt inom industrin för att separera och framställa rena ämnen. Men kromatografi används också för olika miljöanalyser, för att tillverka läkemedel och för att spåra dopningsmedel i urin och blodprover inom tävlingsidrotten.